Ja, du vet man får vara varutransportör också. Ja. Ja, och, grejer. Det var ju tidningen idag redan. Du är för sen. Ja. Du är för sen. Den som var före. Ja. Jag såg inte sant. Jag tar vid och gillar lite. Såg ut som man gick ner. Det blir bra det där. Slå inte hårdare nu. Åka. Alltså. Ja, exet var hemma så han skulle komma upp och hjälpa mig lägga ut. Säger du det? Ja. Ja, vi ska, det är bara... Kom in i bilen där uppe, det fattar. Men på tisdag, då är han bra igen.
tagen här vet. Vi är på väg att ramla. Och där kommer det. Ja, han har bra. Ja, det är det. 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 Det är det.